Men i alla fall, så jag fixar en problem. Och nu, jag tror jag gör rekordet. Jag har ju varit vaken en gång i 16 nätter. Inte med flit, men alltså jag skulle vara på någon gång i livet skulle jag åka på en lyxsemester, tänkte jag. Så jag åkte med min dåvarande flickvän till Västindien. Och så var det så otroligt varmt och fuktigt. Och vi hade ingen AC på rummet, så vi var tvungna att ha fönstret öppet. Vilket inte hjälpte alls, för det var, det var ännu varmare ute. Men det sjuka var att utanför oss, som att det var ett skämt, så hade någon satt, eller den satt automatiskt, det var 37 duvor som bodde precis utanför på räcket. De hade en duvkoloni där, som hade som livsuppgift att sitta och hoa för turisterna. Som att det var en kul grej. Jag tror, vad fan är det frågan? Jag visste inte ens vad det var först. Det lät inte som duvor gör så här, brr, lite gulligt. Utan hela nätterna gjorde de det här ljudet. Ho! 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 Fyra fraser, trean lite speciell som ni hörde. Och det här var så en duva, sen var det 36 till som de turades om så här, lite som på 80-talet med breakdansare. Det var en som dansade bara, wee, och så gjorde så här. Sen var det nästa tur, bara, okej, nu är det jag. Det var duvorna, så ho, så var det, okej, ho. Jag vet inte om de gjorde så här med vingen, men i alla fall, de, otroligt irriterande ljud var det i alla fall, hela nätterna, och högt. Och jag, alltså, jag kunde inte sova som det var varmt som det var i alla fall. Jag låg och lyssnade på de jävla duvorna. Och jag blev ju, förutom att jag fick delirium och sömnbrist, jag blev ju duvexpert också faktiskt. Jag lärde mig höra skillnad på olika individer i den här gruppen. Seriöst, jag hörde, nu är det den, nu är det den. För det var lite olika, framförallt var det en, det här var så otroligt irriterande. Det var en av 37 duvor som var helt omusikalisk. Alla andra kunde sjunga exakt den här melodin, men en kom av sig på trean hela tiden. Och det var så här, det var så irriterande, för man visste aldrig när det var han, i och med att de två första fraserna klarade av. Han bara så här, ho. Ho. Sen kom trean, då var det så här. Ho. Det bara dog ut lite. Och sen så var fyran då lite speciell. Och frågan var, och då var de andra duvorna irriterade. Det var helt tyst liksom. Det var enda gången man kunde somna om i 10 minuter. För att alla andra sa, liksom, så vad fan liksom. Så vi hoade det bästa vi kunde. Och han bara, men i alla fall, men de har ju ärtgärnor, de jävla duvorna, så efter 10 minuter hade de ju glömt bort den här fadäsen. Så då var det någon annan som var, nej, men man kanske skulle ta hoa lite grann. Och så bara, hoa, vad fan! Otroligt irriterande. Det är helt sant. Jag önskar att, kan inte bara ske en liten mutation, en utveckling inom du-släktet. Så att bara bland en av de här 37, så skulle den skulle plötsligt bli så här medveten. Det var så jag låg och tänkte. Så att han skulle vara så rätt åt den, att den plötsligt insåg hur jävla värdelöst de har det. Vet, plötsligt så bara, men vad i helvete? Vad håller vi på med? Vi sitter på dräck och hoar hela nätterna, vad fan? Det här är ingen kul. Men de vet ju ingenting annat heller. Det skulle vara så skönt rätt åt den. Och den skulle bara sitta, skulle rätt åt de andra också. För han skulle sitta så här 3 meter ifrån, tänkte jag. Medan de andra är så här, fortfarande så här. Ho! Ho! Och han är så här bitter på livet. Och man sitter bredvid och bara, och förstör. Lite så här när de bara, ho! Han bara, hmm. Bara, vad fan? Vi sitter och hoar. Men, det skulle vara jävligt, alltså, skönt. Jag låg och tänkte, som ni såg, jag hade delirium när jag tänkte ut det här.